Hej! Hej allihopa! Nu är det snart fjärde advent och det betyder att det snart är julafton. Och det här blir den sista lilla filmen vi skickar till er. Och med den så vill vi önska en riktigt god jul. Sara har redan tänt alla fyra ljusen här, så nu sjunger vi. Ja. Hej då!